Hej, jag heter Emil och jobbar som brasslärare på Kulturskolan Hedemora. Jag har hand om alla de här instrumenten. Jag ska komma och spela en liten snutt på varje instrument så ni får höra hur det låter. Jag börjar med trumpeten. Sen går vi vidare till valstonet. Och efter valstonet så kommer vi till trombonen. Efter trombonen kommer vi till bariton eller eufonium. Och slutligen den stora bastuban. Då har ni fått sett och hört alla mina instrument som jag undervisar på. Välkommen till Kulturskolan.